skiten bara. Lilloj. Ska jag låta vara på dig? Nej, det ska du inte. Jo! Men propparna kommer bara brinna. Skitsamma. Skitsamma. Du vill inte elda ner hela. Nej. Men vad händer om en propp går liksom? Ja, då blir det berget svart. Nej. Oscar, this is your quest. Nej, gör det inte. Oj! Den är igång! Det måste vara så här. Stäng av det här. Stäng av det här. Kan du stänga av det här? Shit. Vad fan gör? Fan, slocknar ibland. Nej, vi hämtar det. Det kommer du på bild. Jag baggar inte. Rätt olöst.